kommer du ihåg filmen om den där rymdvarelsen E.T.? Det gjordes ju tv-spel också. Men det blev fiasko. Så nu har man grävt ner tiotusentals spel i öknen. Så någonstans där nere i sanden ligger de. Var får du allt ifrån? Om du förstår, det finns en massa nya sätt att rena kroppen nu för tiden. Till exempel i Kina. Där kan man gå in på en salong och få ett getingstick på beställning. Paws Home Entertainment is one of Sweden's best known stores for top-notch audio equipment. Hello? They sell the really heavy stuff. And by heavy, we mean brutally amazing. It's also hard to get.